Årets IT-tjej kommer komma in i en otroligt spännande tid. Vi söker en tjej såklart som pluggar IT i någon form och som kan bli en förebild för andra tjejer som kommer efter. Genom att vara med på en rad olika mässor och evenemang så kommer hon verkligen få chansen att bli en ambassadör för IT-tjejer i hela landet. För att ge henne det bästa stödet och kickstarta sin karriär så kommer hon få en mentor hos oss här på Microsoft. Hon kommer även att bli en del av det nätverk vi har här. Men också bli en del av det nätverk som finns av tidigare vinnare. För Microsoft så är det här ett väldigt viktigt pris. Det är sorgligt att vi ska behöva dela ut det här priset. Men nu behöver vi göra det för att synliggöra att bristen på kvinnor i IT-branschen är stor. 50% av de som använder våra prylar och våra tjänster är kvinnor. Och då måste ju givetvis 50% av de som jobbar på Microsoft vara kvinnor. Så därför delar vi ut det här priset så att det ska komma fler som vill jobba med IT.